Folk påstår sig bara vän med mig och sen så visar det sig vad de egentligen går för. Jag hade en igår som påstod sig vara en mycket god vän till mig. Som inte jag har sett på 3 månader nu sedan jag kom till Sverige. Var är denna människan? Ja, igår pratade jag med henne på MSN. Då säger hon så här: var det något du ville? Var det något du ville eller? Tyket som bara den. Anledningen till detta vet jag inte, men huvudsakliga är väl att jag har kritiserat hennes dotters förhållningssätt till sin far. För jag anser nämligen att man har rätt att vara en pappa även om man råkat vara frånvarande under uppväxten. För det finns jävligt goda anledningar till detta, man. Så är det. Och det tålde hon inte. Likadant hade vi en annan här för inte så länge sedan, midsommarfilmen. Kanske någon minns, som jag fick lov att ta bort. Och nu är den så kallade vänskapen väldigt frostig, minst sagt. Sen har jag en annan kille som jag känner i Thailand som försvann därför att jag umgås med en annan snubbe i Thailand som han inte tycker om. Och det är, jag blir så trött på folk. Jisses, skärp till er allihopa. För 17 gubbar. Jag är 44 och de flesta jag känner är i min ålder. Hålla på som mina jävla barnrumpor, jag blir så trött. Hej!